Slottet växer alltjämt ur jorden. Ser du hur mycket det har vuxit sedan i fjol? Jag har aldrig sett det slottet för. Jag har aldrig hört talas om att ett slott växer. Men... Jo, det har vuxit 2 alnar. Men det beror på att de har gödslat det. Om du lägger märke ska du se att en flygel har slagit ut på solsidan. Det borde väl blomma snart, eftersom vi är förbi midsommar. Ser du inte blomman där uppe? Jo, jag ser. Säg far, varför växer blommorna upp ur smuts? Därför att de inte trivs i smutsen. Så skyndar de så fort de kan upp i ljuset. För att blomma och dö. Vet du vem som bor i det slottet? Jag har vetat det, men minns inte. Jag tror att det sitter en fånge där. Och han väntar säkert på att jag ska befria honom. Men till vilket pris? Man köpslår inte om det man ska. Låt oss gå in i slottet. Ja. Låt oss gå. Inte så. Snälla Agnes, låt mig få behålla sabeln. Nej, du slår sönder bordet. Gå nu ner i selkammaren och sätt i rutan, så råkas vi sen. Du är fången på dina rum. Jag har kommit för att befria dig. Jag nog vänta på det. Jag är inte viss på att du skulle vilja. Slottet är starkt. Det har 7 väggar, men det ska gå. Vill du eller vill du inte? Uppriktigt talat, jag vet inte. För i vilket fall som helst får jag ont. Varje fröjd här i livet får betalas med det dubbla värdet ont. Där jag nu sitter är det svårt, men ska jag köpa den dyra friheten, då får jag lida 3-falt. Agnes, jag dras hellre mitt. Bara jag får se dig. Vad ser du i mig? Det sköna som är harmonin i universum. Finns linjer i din gestalt som jag bara återfinner i solsystemets banor. I den skönt ljudande strängen. I ljusets vibrationer. Du är ett barn av himmelen. Det är du också. Varför ska jag då vakta hästar, sköta stall? Låta köra ut strö. För att du ska längta därifrån. Ja, jag längtar. Det är så svårt att ta sig ur. Men det är en plikt att söka friheten i ljuset. Plikt? Livet har aldrig erkänt plikter mot mig. Du känner dig förorättad av livet. Ja, det har varit orättvist. Du vill inte ha den. Sidenmantel till mig. Kära vän, vad nyttar det då jag ska dö snart? Tror du vad läkaren säger? Även vad han säger. Men mest tror jag rösten som talar här inne. Det är då allvar. Och du tänker på dina barn först och sist. Det var ju mitt liv, mitt berättigande. Min glädje och min sorg. Kristina, förlåt mig allt. Förlåt mig, kära. Vi har plågat varann. Varför? Det vet vi inte. Vi kan inte annat. Emellertid, här är barnas nya linne. Se nu till att de byter ordentligt 2 gånger i veckan, onsdag och söndag. Och att Lovisa tvättar dem över hela kroppen. Ska du gå ut? Jag ska upp i kollegiet klockan 11. Be Alfred komma in för du går. Han står ju här, kära hjärtans. Tänk att jag börjar se illa också. Ja, det mörknar. Alfred, kom. Vem är flickan där? Det är Agnes. Och är det Agnes? Vet du vad man säger?
Att hon är guden Indras dotter som bett att få komma ner till jorden för att lära känna hur människorna egentligen har det här. Men säg ingenting. Ett gudabarn är det. Min Alfred. Jag ska snart skiljas från dig och syskonen. Låt mig säga dig ett ord för livet. Säg, moder. Bara ett ord. Trät aldrig med Gud. Hur menar du det? Du ska inte gå och känna dig förorättad av livet. Men när man behandlar mig orättvist. Du anspelar på den gången då du blev orättvist straffad för att du skulle ha tagit en slant som sedermera återfanns. Ja, och den orättvisan gav mig en skev riktning åt hela mitt liv sen. Ja väl. Se nu på skåpet där. Jaså. Du vet det då. Det är... Den schweiziske Robinson som... Säg inte mer, mor. Som din bror blev straffad för och som du rivit sönder och gömt. Tänk att det skåpet står kvar där nu efter 20 år. Jag har ju flyttat så många gånger. Min mor dog för 10 år sedan. Och vad gör det? Du ska då fråga om allting. Därigenom fördärvar du livets bästa för dig. Så där har vi Lina. Snälla frun, jag får tacka så mycket, men jag kan inte gå på kristningen. Men varför då, mitt barn? Jag har ingenting att ta på mig. Du ska få låna min mantilj här. Kära, inte går det. Förstår det inte. Inte kommer jag att gå på bjudning mer. Vad ska far säga? Det är ju en gåva från honom. Vilka småsinnen. Ska du låna ut min present åt pigan? Säg inte så. Minns att jag har varit tjänsteflicka en gång. Varför ska du såra en oskyldig? Varför ska du såra mig, din make? Detta livet. När man handlar vackert så finns det alltid någon för vilket det är fult. Gör man gott mot en så gör man ont mot en annan. Detta livet. Det är synd om människorna. Du finner det. Ja, livet är svårt. Men kärleken besegrar allt. Kom och se. Inte stjärntäcket färdigt än. Nej, lilla vän. 26 år, ingen tid för ett sånt verk. Fästmannen kom aldrig igen. Nej, men det var inte hans fel. Han måste ge sig av, stackarn. Det är 30 år sedan. Hon var ju vid balletten. Där uppe i operan. Ja, det var nog rätt. Men när han reste så tog han liksom hennes dans med sig. Och så fick hon inga partier mer. Alla klagar. Med ögonen åtminstone. Och med rösten. Jag klagar inte som värst. Inte nu. Sen jag fått en sänkhov och en grön sump. Och det gör dig lycklig? Jag var så lycklig så. Det var min ungdomsdröm. Och nu är den sannad. Jag är visserligen fyllda 50 år förstås. 50 år? För en sänkhov och en sump? En grön sump. En grön. Ge mig sjalen nu, så får jag sitta här och se på människobarnen. Men ni ska stå bakom och säga mig. Det är sista dagen idag. Operan stängs. Det är nu ni får veta om de är engagerade. De som inte får anställning då? Ja, Herre Jesus, det är att se. Jag drar sjalen över huvudet, ja. Stackars människor. Se, där kommer en. Hon hör inte till de utvalda. Se så hon gråter. Det är synd om människorna. Men se här. Så här ser en lycklig människa ut. Han ska gifta sig med fröken Victoria. Victoria! Fröken kommer strax. Bra. Jag läser är framkörd.
Bordet är dukat, champagnen ligger på is, får jag omfamna er, fruar. Victoria! Jag är här! Väl, jag väntar. Känner du mig? Nej, jag känner bara en kvinna. Victoria. 7 år har jag gått här och väntat henne. Om middagarna när solen nådde skorstenarna. Om kvällarna när nattens mörker började falla. Se här i asfalten kan ni se spåren efter den trogna älskaren. Hurra, min Victoria! Hon klär på sig nu. Nej, se där är sängkåren, ser jag. Alla vid operan svärmar för sängkåvar, eller rättare för fiskar. De stumma fiskarna, därför att de inte kan sjunga. Vad kostar en sån där pjäs? Den är ganska dyr. Victoria! Nej, se. Nu grönskar han igen. För 8:e gången. Victoria! Nu kammar hon luggen. Frun, kan jag inte få gå upp och hämta min brud? Det släpps ingen upp på scenen. 7 år har jag gått här. 7 gånger 365 gör mig 2555. Och den här dörren, den har jag sett på 2555 gånger. Utan att komma underfund med vart den bär. Men där väpplingen som ska släppa in ljus. Åt vem ska han släppa in ljus? Finns det något där bakom? Är det något där? Det vet jag inte. Jag har aldrig sett den dörren öppnas. Ser ut som en skafferidörr. Som jag såg när jag var 4 år. En dag följde mig jungfrun bort. Bort i familjer till andra jungfrur. Kom aldrig längre än i köken. Jag satt mellan vattentunnan och saltskäppan. Jag har sett mycket kök i min dagar. Skafferierna fanns alltid i farstun. Med borrade runda hål och en väppling. Men inte har operan något skafferi eftersom vi inte har något kök. Victoria! För frun, hon kommer väl inte ut någon annan väg än den här? Nej, det finns ingen annan väg. Väl, då ska jag råka henne. Ja, men nu måste hon snart komma. Hörrni, frun. Den här blå stormhatten här ute, den har jag sett sedan jag var barn. Är det samma en? Jag minns en prästgård när jag var 7 år. Det sitter 2 duvor, blåa duvor under den där hatten. Men den gången kom det ett bi och gick in i hatten. Då tänkte jag, nu har jag dig, och så knep jag om blomman. Men biet stack igenom och jag grät. Sen kom pastorskan och la våt jord på. Sen fick vi smultron och mjölk till kvällen. Jag tror att det mörknar. Här går affiskören.
Jag ska hem och äta kväll. Kväll? Så här dags. Frun, kan jag få gå in och telefonera till det växande slottet ett ögonblick? Vad ska du där att göra? Jag ska säga till glasmästaren att han sätter i dubbla rutor. Det är snart vinter. Jag fryser så fasligt. Vem är fröken Victoria? Det är hans käresta. Det är rätt svarat. Vad hon är för oss och andra, det bryr honom inte. Endast det hon är för honom, det är hon. Kvällas fort idag. För gudarna är ett år som en minut. Och för människor kan en minut vara lång som ett år. Och hon har inte kommit än. Nej. Hon kommer nog. Hon kommer nog. Men det är sant. Jag kanske bör avbeställa middagen ändå, eftersom det är kväll. Ja, det ska jag göra. Ge mig sjalen. Nej, min vän, var fri du. Jag ska göra din tjänst. För jag vill känna människorna och livet för att utröna om det är så svårt som det sägs. Men man får inte somna här på posten. Aldrig somna. Varken natt eller dag. Inte sova om natten. Jo, om man kan. Med klocksträngen kring armen. Det går nattvakter på scenen. Och de avlöses var 3:e timme. Men det är ju tortyr. Så tycker ni. Vi andra är glada att få en sån plats. Om ni visste hur avundad jag är. Avundad? Man avundas den torterade. Ja. Men det som är svårare, nattvak och släp, luftdrag, köld och fukt, det är att som jag fått motta alla de olyckligas förtroenden där uppe. Till mig kommer de. Varför? Ja. Ni kanske läser i mitt ansiktes fåror den runskrift som lidandet ristar och som inbjuder till förtroende. I den sjalen, vän, göms 30 års egna kval och andras. Den är tung också. Och den bränner som nässlor. Bär den efter ni önskar. När den blir för tyngd så ropa på mig. Jag ska komma och avlösa. Farväl. Det ni kan ska väl jag kunna. Vi må se. Men var snäll mot mina små vänner. Tröttna inte på deras klagan. Av alla tecken att döma sig är sommaren förbi. Hösten är nära. Ser jag på linden här. Och på stormhatten. Men hösten, det är min vår. Och då öppnas teatern igen. Och då måste hon komma. Snälla frun, kan jag få sitta på den här stolen så länge? Sitt, min vän. Jag kan stå. Om jag bara fick sova lite så blev det snart bättre. Den där dörren som aldrig ger mig någon ro. Vad är där bakom? Finns det något där? Så.
Nu börjar repetitionerna igen. Nej, det är ljust. Mörkt. Ljust. Mörkt. Dag och natt. Dag och natt. En nådig försyn vill förkorta din väntan. Därför flyr dagarna, jagande nätterna. Nej, så den där försörjningen med sänghoven har det fiskat bra. Jodå, sommaren var varm och lite lång. Hoven var nog så bra så. Men inte så som jag hade tänkt mig. Inte så som jag hade tänkt mig. Nej, men det är utmärkt sagt. Ingenting är som jag hade tänkt mig. Därför att tanken är mer än gärningen. Högre än saken. Har den inte kommit ner än? Nej, inte än. Men hon kommer nog. Hon kommer nog. Vet affischören vad som är bakom den här dörren? Nej, jag har aldrig sett den där dörren öppen. Jag ska skicka efter en smed som kommer och öppnar den. Vad var det för fel på hoven? Fel? Var egentligen något fel. Jag bara inte som jag hade tänkt mig den. Därför blev fröjden inte så stor. Hur hade ni tänkt er hoven? Hur? Kan jag inte säga. Låt mig säga att ni hade tänkt er den så som den inte var. Grön skulle den vara, men inte det gröna. Ni vet, ni fru. Ni vet allt. Och därför kommer alla till er med sina bekymmer. Och ni vill ju lyssna till mig en gång också. Det vill jag gärna. Kom in hit och utgjut ert hjärta. Har fröken Victoria gått? Nej, det har hon inte. Då väntar jag. Hon kommer väl snart. Gör hon säkert. Nej, gå inte nu. För jag har skickat efter smeden som ska öppna dörren här. Det ska bli riktigt intressant att se den dörren öppnas. Den dörren och det växande slottet. Känner ni det växande slottet? Om jag har ju suttit fången där. Nej, var det ni? Ja. Men varför hade de så mycket hästar där? Det var ett stallslott förstås. Så dum jag var som inte kunde begripa det. Har fröken Victoria gått? Nej, inte har hon gått. Hon går aldrig. Det är därför att hon älskar mig. Nej, koristen får inte gå ännu. För jag har skickat efter smeden som ska öppna dörren där. Ska dörren öppnas? Så roligt. Jag vill bara fråga portvakterskan något. Har fröken Victoria gått? Nej, inte vad jag vet. Se där, sa jag inte att hon älskar mig. Nej, gå inte nu för dörren ska öppnas. Vilken dörr? Finns det mer än en dörr? Nu vet jag. Den med väpplingen. Då stannar jag bestämt. Ska språka lite med portvakterskan. Se där i smeden. Nej, smeden hade visiter. Och det går väl lika bra med glasmästaren? Ja, visserligen. Men är diamanten med? Ja, naturligtvis. En glasmästare utan diamant, vad är det för slag? Nej, det är inte. Låt honom alltså skrida till verket. Smeden, ja, eller glasmästare, gör er plikt. Ett ögonblick som detta återkommer inte ofta i en människas liv. Därför, god vänner, ber jag noga
noga efter sinnen. I lagens namn förbjuder jag öppnandet av denna dörr. Åh, Gud, vilket bråk när man vill göra något nytt och stort. Men vi ska processa till advokaten alltså, så får vi se om inte lagarna äger bestånd. Till advokaten. Men syster, får jag den där sjalen? Jag ska hänga upp den här inne tills jag får eld i kakelugn. Då ska jag bränna den med alla dess sorger och eländen. Nej, min bror. Jag vill ha den riktigt full först. Jag önskar framförallt få uppsamla dina smärtor. Dina mottagna förtroenden om brott, laster, orätt fånget, baktal, smedelser. Lilla vän, då räckte inte din sjal. Se på dessa väggar. Är det inte som om alla synder hade solkat tapeterna? Se på dessa papper där jag författar historier om orätt. Se på mig. Hit kommer aldrig en människa som ler. Bara onda blickar, visade tänder, knutna nävar. Och alla sprutar sin ondska, sin avund, sina misstankar över mig. Se, mina händer är svarta, kan aldrig tvättas. Ser du? Vad det är spruckna och blöder. Jag kan inte ha kläder mer än några dagar. De stinker av andras brott. Ibland låter jag röka med svavel här inne, men det hjälper inte. Jag sover här invid och drömmer bara om brott. För närvarande har jag ett mord vid tinget. Ja, det går väl an, men vet du vad som är värre än allt? Det är att skilja makar. Det är som om det skrek ner i jorden och upp i himlen. Skrek förräderi mot urkraften, det godas källa mot kärleken. Och så när pappers ris är fyllda med deras ömsesidiga anklagelser och slutligen en kärleksfull människa tar den ena maken mellan 4 ögon, nyper den i örat och leende frågar den enkla frågan: vad har ni egentligen emot er man eller hustru? Så står han eller hon svarslös där. Jag vet inte orsaken. En gång, ja, det rörde sig visst om en grönsallad. En annan gång om ett ord. Mestadels om ingenting. Men kvalen, lidandet, de får jag uppbära. Se hur jag ser ut. Tror du jag kan vinna en kvinnas genkärlek med denna uppsyna brottsling? Tror du att någon vill vara vän med mig, som har stans alla skulder, penningskulder att indriva? En jämmer är det att vara människa. Det är synd om människorna. Det är det. Vad människorna lever på, det är med en gåta. De gifter sig på 2000 kronors inkomst när de behöver 4000. De lånar förstås, alla lånar. Du går på hank och skruvar ända fram till döden. Du har boet alltid skuld. Vem som slutligen får betalat, ja, säg det. Den som föder fåglarna. Ja, men om den som föder fåglarna ville stiga ner på sin jord och se till hur de stackars människobarnen har det, så skulle han kanske fattas av medlidande. Det är synd om människorna. Det är sanningen det. Vad önskar ni? Jag ville bara fråga om fröken Victoria har gått. Nej, hon är kvar. Ni kan vara alldeles lugn. Varför står ni och petar på mitt skåp där? Jag tyckte dörren var så lite... Åh nej, åh nej, åh nej. Är det begravning i stan? Nej, det är promotion. Doktorspromotion. Åh, jag ska ju just upp och få juris doktorsgraden. Kanske ni har lust att promoveras och få en lagerkrans? Ja, varför inte? Det är alltid en liten distraktion. Kanske vi genast ska skrida till den högtidliga akten. Gå och klä om dig bara. Ja.
Ser du, nu har jag tvättat sjalen. Men varför står du här? Fick du inte kransen? Nej, jag var inte värdig. Varför? Därför att du tagit till fattiges sak, lagt ett gott ord för den brottslige, lättat bördan för den skyldige, skaffat uppskov åt den dömde. Ve människorna, änglar är det inte, men det är synd om dem. Säg inte ont om människorna. Jag ska ju föra deras talan. Varför slår de sina vänner i ansiktet? De förstår inte bättre. Barn, nu ska du få en krans av mig. En som klär dig bättre. Nu ska jag spela för dig. Förbarma dig. Hör oss. Medlidande med de dödliga. Evige, vi är du fjärran. Ur djupen ropar vi. Nåd evige. Gör icke bördan dina barn för tung. Hör oss. Hör oss. Var är vi, syster? Vad hör du? Jag hör hur droppar faller. Det är tårar när människorna gråter. Vad hör du mer? Det suckar, det vinslar, det jämrar. Hit har det dödligas klagan nått, längre icke. Men varför denna eviga klagan? Har då livet intet att glädjas åt?
Jo, det ljuvligaste som är det bittraste. Kärleken. Maka och hem. Det högsta och det lägsta. Må jag pröva? Med mig? Med dig? Du känner klipporna, stötestenarna. Må vi undvika dem? Jag är fattig. Vad gör så det? Bara vi älskar varann. Och lite skönhet kostar inget. Jag har antipatier som kanske är dina sympatier. De får vi jämka. Om vi ledsnar. Så kommer barnet och skänker en förströelse som alltid är ny. Du vill ha mig. Fattig, ful, föraktad, utstött. Ja, må vi förena våra öden. Ske alltså. Klistrar, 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 klistrar. Du stänger ut i luften. Jag kvävs. Luft. Bara en liten springa kvar. Luft. Jag kan inte andas. Klistrar. Klistrar. Det är rätt, Kristin. Värmen är dyr. Det är som om det limmade igen munnen på mig. Sover barnet? Ja, slutligen. Detta skrik skrämmer bort mina klienter. Ja, vad kan man göra åt det? Ingenting. Vi får ta en större våning. Har inga pengar. Får jag öppna fönstret? Den dåliga luften kväver mig. Då går värmen ut och så får vi frysa. Det är rysligt. Får vi skura där ute då? Du orkar inte skura. Jag inte heller. Kristin ska klistra. Hon ska klistra igen hela huset. Alla springor i tak, i golv, i väggar. Fattigdom var jag beredd på. Inte smuts. Fattigdomen är alltid relativt smutsig. Det här är värre än jag drömt. Vi har det inte värst. Än finns det mat i grytan. Vilken mat? Kål, billig, närande, god. För den som tycker om kål. Mig är den motbjudande. Varför sa du inte det då? Därför att jag höll av dig. Jag ville offra min smak. Och jag offrar dig min smak för kål. Offren måste vara ömsesidiga. Vad ska vi då äta? Fisk. Men du hatar fisk. Den är dyr. Det här är svårare än jag trodde. Ser du nu? Så svårt det är. Och barnet som skulle bli föreningsbandet och välsignelsen blir vår undergång. Älskade, jag dör i den här luften. I det här rummet med utsikt åt bakgården. Med barnskrik ändlösa timmar utan sömn. Och människorna där ute. Deras jämmer, kiv och beskyllningar. Jag måste dö här inne. Stackars lilla blomma. Utan luft och ljus. Du säger att det finns de som har det värre. Jag tillhör de avundade i kvarteret. Allt gick an. Om jag bara kunde få någon skönhet in i hemmet. Jag vet. Du menar en blomma. En heliotrop särskilt. Den kostar 1 krona och 50 öre. Det är 6 liter mjölk. 4 kappar potatis. Jag ska gärna vara utan mat. Bara jag får min blomma. Det finns en slags skönhet som inte kostar något. Vars frånvaro ur hemmet är den största plåga för en man med skönhetsintresse. Vad är det? Om jag säger det så blir det ont. Vi har kommit överens, inte bli onda. Vi har kommit överens. Allt går nu, Agnes, bara inte de korta, hårda tonfallen. Känner du dem? Ännu inte.
Vi ska aldrig höra dem. Aldrig, för så vitt på mig beror. Säg nu. Jo, ser du. När jag kommer in i ett hem så ser jag först hur gardin sitter vid hållaren. Sitter den som ett rep eller en trasa, då går jag. Därpå kastar jag en blick på stolarna. Står de rätt, då stannar jag. Sen ser jag hur ljusen sitter i stakarna. Lutar de, då är huset på sned. Det är denna skönhet, ser du, min lilla vän, som inte kostar något. Titta, de korta tonfallen, Axel. De var inte korta. Jo, de var. Se så för tusan! Vad är det för språk? Förlåt, Agnes. Men jag har lidit av din oordentlighet lika mycket som du lider av smuts, och jag har inte själv vågat lägga hand vid städningen, för då blir du ond som om jag förebrådde dig. Usch. Ska vi sluta nu? Det är rysligt svårt att vara gift. Det är svårare än allt. Man måste vara en ängel, tror jag. Ja, det tror jag. Jag tror jag börjar hata dig efter det här. Ja, då blir det synd om oss. Men låt oss förekomma hatet. Jag lovar att aldrig göra någon anmärkning på städningen mer, fast den är en tortyr för mig. Jag ska äta kål, fast den är kval för mig. Alltså ett samliv i kval. Den enas njutning, den andras plåga. Det är synd om människorna. Du inser det? Ja. Men låt oss i Guds namn undvika klipporna nu när vi känner dem så väl. Låt oss det. Vi är ju humana, upplysta människor. Vi kan ju förlåta och överse. Vi kan ju le åt små sakerna. Bara vi kan det. Vet du, jag läste idag i morgon. Apropå var i tidningen. Vilken tidning? Håller jag med en tidning? Le nu. Och tala inte så hårt. Din tidning har jag gjort eld med. Se så för tusan. Le nu. Jag brände han därför att han hånade vad som är mig heligt. Vilket är mig oheligt? Tjapp! Jag ska le så oxeltänderna syns. Jag ska smita och smickra. Jag ska vara human, sticka under stol med mina meningar. Jaså, du har bränt upp min tidning, du, jass. Titta nu, står jag här och städar igen. Så att du blir ond. Agnes. Det här är helt enkelt omöjligt. Visst är det. Och lika fullt måste vi hålla ut. Inte för löftenas skull, men för barnets. Det är sant. För barnets. Vi måste hålla ut. Ja, nu får jag gå ut till mina klienter. Hör. De sorlar av otålighet att få riva varann. Bringa varann till böter och fängelse. Osaliga andar. Arma människor. Jag klistrar. Detta klistrande. Jag klistrar. Vad låset skriker. Det är som om du kramade mitt hjärtas fjädrar. Jag kramar. Jag kramar. Gör det inte. Kramar. Nej. Jag... Förlåt mig. Varsågod, eftersom ni är promoverad.
Nu hela världen min, alla vägar stå med öppna. Parnassen är beträdd. Lagen är vunnen, odödligheten, äran. Allt är mitt. Vad ska ni leva på då? Leva på? Ja, ni ska väl ha bostad, kläder, mat. Det finner sig alltid. Bara man har någon som håller av sig. Kan tänka det. Kan tänka. Klistra, Kristin. Klistra. Tills de inte kan andas. Klistrar. Tills de inte kan andas. Kommer du med nu? Genast? Men vart? Till Hagevik. Där är sommar, där skiner solen. Där är ungdom, barn, blommor, dans och jubel. Då vill jag dit. Kom. Nu återvänder jag till mitt första helvete. Det här var det andra och största. Det ljuvaste är det största helvetet. Jaså, hon har lagt hårnålar på golvet igen. Tänk, han har upptäckt hårnålarna också. Också. Se på den här. Det är 2 skalmar, men 1 nål. Det är 2, men det är 1. Rätar jag ut den är det 1 enda stycke. Böjer jag den är det 2, utan att upphöra att vara 1. Det betyder det tu äro 1. Men bryter jag här, då är det tu. Allt detta har han sett. Men innan man bryter måste skalmarna divergera. Konvergerade så håller det. Och är det parallella så råkas det aldrig. Det varken bär eller brister. Hårnålen är det fullkomligaste av alla skapade ting. En ret linje som är lika med 2 parallella. Ett lås som stänger när det är öppet. Stänger öppen en hårfläta som förblir öppen när den stängs. Liknar denna dörr. När jag stänger den öppnar jag. Vägen ut för dig, Agnes. Alltså? Nisse Ordström, har du hamnat här? Ja, här är jag. Är det Fagervik det här? Nej, det ligger mitt över. Här är Skamsund. Då har vi kommit gali. Vi? Vill du inte föreställa mig? Nej, det passar sig inte. Det är ju Indras egen dotter. Indras? Jag trodde det var Varuna själv, ja. Nå, är du inte förvånad att jag är svart i ansiktet? Min vän, jag har fyllt 50 år och då förvånas man inte längre. Nej, jag trodde strax att du skulle på maskerad i eftermiddag. Alldeles riktigt. Och jag hoppas ni följer med. Ja, säkerligen, för här ser inte lockande ut. Vad är det för slags folk som bor här? Här bor de sjuka. Däröver bor de friska. Här bor väl bara fattiga då? Nej, mitt barn. Här är de rika. Se på den där, på sträckbänken. Han har ätit för mycket gåslever med tryffel. Och druckit så mycket bourgogne att fötterna gått i masor. Masor? Han har fått masorfötter. Och den där, som ligger på giljotin. Han har druckit Hennessy så att ryggraden måste manglas ut. Ja, aldrig är det bra heller.
För övrigt bor här på sidan alla som har något elände att dölja. Se på den som kommer här till exempel. Ja, men det är ju Majon. Vår skolkamrat. Don Juan. Ser du? Han är ännu förälskad i spöket vid sidan. Han ser inte att hon åldrats. Att hon är ful, trolös, grym. Men det är ju kärleken det. Och aldrig hade jag trott en flyktig i stånd att älska så djupt och allvarligt. En vacker synpunkt du har. Ja, jag har själv älskat Victoria. Ja, jag går ännu i korridoren och väntar på henne. Är det du som går i korridoren? Ja, det är jag. Nå, har ni fått upp dörren ännu? Nej, vi processar fortfarande. Ja, affischören är ute med sängkoven förstås att vittnesmålen fördröjs. Under tiden så har glasmästaren satt i rutorna i slottet som vuxit en halv våning. Se där. Det har varit ett ovanligt gott år i år. Varmt och fuktigt. Ja, men så varmt som hos mig har ni ändå inte haft. Så hur varmt har du det i ugnarna då? När vi desinficerar kolera suspekta har vi 60 grader. Alltså, är koleran igång nu igen då? Vet du inte det? Jo, visst vet jag, men jag glömmer så ofta det jag vet. Ja, jag önskar ofta jag kunde glömma. Mest mig själv. Därför söker jag maskerader, utklädslar och sällskapsspektakel. Vad har du haft för det då? Talar jag om det, sägs att jag skryter. Förtiger jag, kallas jag hycklare. Yes, så det är därför som du har svärtat i ansiktet? Ja, lite svartare än jag är. Vem är det som kommer där då? Det är en diktare som ska ha sitt gyttjebad. Kors, han skulle väl ha ljusbad och luftbad? Nej, han håller sig alltid i de höga rymderna. Så att han får en hemlängtan efter gyttjan. Det gör huden hård som på svinen att vältra sig i dyn. Sen känner han icke bromsande stygn. Den underliga värld av motsägelser. Av lera skapade guden Ptah människan på en krukmakarskiva. En svarv, eller vad fan som helst annat. Av lera skapar bildhuggaren sitt mer eller mindre odödliga mästerverk. Som oftast är bara skräp. Av lera tillverkas dessa för skafferiet så nödvändiga kärl, vilka med ett gemensamt namn kallas krukor, tallrikar. Det rör mig så lite förresten vad de kallas. Detta är leran. När leran är tunnflytande kallas den gyttja. Simona Fär. Lina? Lina, visa dig för fröken Agnes. Hon kände dig för 10 år sedan, då du var en ung, glad och låt oss säga vacker flicka. Se nu hur hon ser ut. 5 barn, släp, skrik, svält, stryk. Se hur det sköna förgått. Hur glädjen försvunnit under utövandet av plikterna, vilka ju skulle skänkt en invärtes tillfredsställelse som ger sig uttryck i anletets harmoniska linjer och ögats stilla glöd. Nej, håll mun. Så säger de alla. Och tiger man så säger de tala. De oregerliga människorna. Säg dina klagomål. Nej, det törs jag inte. Då får jag det bara värre. Vem är så grym? Jag törs inte säga, för då får jag stryk. Så kan det vara. Men jag ska tala om det. Även om Morian vill slå tänderna ur mun på mig. Jag ska tala om att det är orättvist ibland. Agnes, gudadotter. Hör du musik och dans uppe i backen? Väl, det är Linas syster som har kommit hem från stan. Där hon gick vilse. Du förstår.
Nu slaktas den gödda kalven. Men Lina som blev hemma får gå med Embar och mata svina. Det blir glädje i hemmet därför att den vilsegångna övergett den dåliga vägen. Och inte bara därför att hon kommit hem. Märk det. Ställ då till bal med supé varje afton för denna oförvitliga arbeterska som aldrig gått på villovägen. Gör det? Nej, det gör de inte. Utan när Lina är ledig får hon gå i bönhuset och ta emot förebråelser för att hon inte är fullkomlig. Är detta rättvisa? Era frågor är så svåra att besvara därför att... Se där, den fullkomliga lyckan. Saligheten utan gränser. Den unga kärlekens jubel. Se vad det lyser av det. Victoria. Nå, en sen då? Det är hans Victoria. Jag har min för mig. Min, den får ingen se. Hissa karantänflaggan nu! Ska jag hålla i nätet? Tänk att kunna göra något sånt när man ser två människor som möts i kärlek. Rör dem inte. Rör inte vid kärleken. Det är högmålsbrott. Allt skönt ska ner. Ner i gyttjan. Jo, det kostar på. Men hit måste alla. Alla som kommer från smittade orter. Vad har vi gjort? Inte behöver man ha gjort något för att råkas av livets obehag. Så kort är glädjen och lyckan. Hur länge måste vi dröja här? 40 dagar och nätter. Då går vi hellre i sjön. Leva här. Bland brända berg och svinstior. Nu tänder jag svavlet. Varsågod och stig in. Min blå klänning ska mista färg. Och bli vit. Dina röda rosor ska också bli vita. Och dina kinder även. På 40 dagar. Det ska glädja dig. Nej, det ska inte. Din lycka blir visserligen källan till mina kval, men det gör ingenting. Jag är nu promoverad och har kondition här mitt över. I höst ska jag börja skolan. Att läsa med pojkar. Samma läxor som jag själv har läst hela min barndom, hela min ungdom. Och nu ska jag läsa samma läxor hela min manålder och slutligen hela min ålderdom. Samma läxor, hur mycket 2 gånger 2? Hur många gånger går 2 jämnt upp i 4 tills jag får pension, får gå sysslolös och vänta på måltiden och tidningarna. Tills jag omsider förs ut till krematoriet och bränns upp. Har ni ingen pensionerad där ute? Det var det värsta, näst 2 gånger 2 är 4. Börja skolan igen när man blir promoverad. Fråga samma frågor tills man dör. Se, där går en pensionerad och väntar livet ur sig. Han ser ut som en kapten som inte gick åt majorsidan. Eller en hovrättsnotarie som inte blev assessor. Ja, många kallas men få utgåras. Han går och väntar på frukosten. Nej, på tidningen. Morgontidningen. Han är bara 54 år. Han kan gå 25 år till och vänta på måltiden och tidningarna. Är det inte rysligt? Vad är det som inte är rysligt? Säg, säg, säg. Ja, säg det den som kan. Nu ska jag läsa med pojkar. 2 gånger 2 är 4. Hur många gånger går 2 jämnt upp i 4? Och Victoria, som jag älskade över allting och därför önskade den högsta lyckan här på jorden. Nu har hon lyckan.
Den högsta hon vet. Och då lider jag. Lider. Tror du jag kan vara lycklig när jag ser dig lida? Hur kan du tro det? Kanske det lindrar din smärta att jag ska sitta här fången i 40 dagar och nätter. Säg om det lindrar din smärta. Ja! Nej, inte kan jag njuta när du lider. Tror du min lycka kan byggas på dina kval? Det är synd om oss. Alla. Evige, hör dem. Livet är ont. Det är synd om människorna. Här är frid och lycka i ferietid. Arbetet har upphört. Fest varje dag. Heldagsklädda går människorna. Musik och dans redan på förmiddagen. Varför går ni inte in och dansar, barn? Vi? Det är ju tjänare. Det är sant. Men varför sitter Edith där istället för att dansa? Fråga henne inte, hon har suttit så där i 3 timmar utan att bli uppbjuden. Vilket grymt nöje. Men varför går du inte in som jag har sagt det? Därför att jag inte kan bjuda ut mig. Att jag är ful, det vet jag. Och därför vill ingen dansa med mig. Men jag kunde slippa erinras om det. Kom, Alice. Nu, min gosse. Kan du säga mig nu hur mycket är 2 gånger 2? Du ska stiga upp när du blir frågad. 2 gånger 2. Låt mig se. Det är 2. Jaså du. Du har inte läst över din läxa? Jo, det har jag, men... Jag vet vad det är, men jag kan inte säga det. Du ämnar svänga dig, du vet det, men kan inte säga det. Jag kanske ska hjälpa dig. Det är rysligt, det är rysligt. Ja, det är rysligt att en så stor gosse inte har ambition. Stor gosse? Ja, jag är ju stor. Jag är mycket större än det här. Jag är fullvuxen. Jag har slutat skolan. Jag är ju promoverad. Varför sitter jag då här? Är jag inte promoverad kanske? Jo visst, men du ska sitta och mogna, ser du. Du ska mogna. Är det inte rätt kanske? Jo, det är rätt. Man ska mogna. 2 gånger 2. Det är 2. Och det kan jag bevisa med ett analogibevis. Det högsta av alla bevis. Nu på. 1 ut i 1 går 1 gång. Alltså går 2 ut i 2 2 gånger. För det som gäller för det ena gäller för det andra. Beviset är alldeles rätt enligt logikens lagar, men svaret är orätt. Ja, men det som är enligt logikens lagar kan inte vara orätt. Låt oss pröva. 1 ut i 1 går 1 gång. Alltså går 2 ut i 2 2 gånger. Alldeles rätt, enligt analogibeviset. Men hur mycket är då 1 gånger 3?
93. Följaktligen är 2 gånger 3 också 3. Ja? Nej, det kan inte vara rätt. Det kan inte... Eller också... Jag är inte mogen ännu. Nej, du är inte mogen på långt när. Men hur länge ska jag sitta här då? Hur länge här? Tror du att tid och rum existerar? Antag att tid existerar. Då ska du kunna säga mig vad tid är. Vad är tid? Tid? Jag kan säga att jag vet vad det är. Alltså kan jag veta vad 2 gånger 2 är utan att jag kan säga att... Kan magistern säga vad tid är? Ja, visst kan det. Säg då. Tid? Gemesi. Medan vi talar flyr tiden. Alltså är tid någonting som flyr medan jag talar. Nu talar magistern. Medan magistern talar så flyr jag. Alltså jag tiden. Ja, det är alldeles rätt. Enligt logikens lagar. Ja, men då är logikens lagar galna, för ni som flydde kan inte vara tiden. Ja, det är också alldeles rätt enligt logikens lagar. Fastän det är galet. Ja, men då är logiken galen. Ja, det ser verkligen så ut. Men är logiken galen? Då är ju hela världen galen och då ska ju själva fan sitta här och lära er galenskaper. Är det någon som bjuder på en sup så går vi och badar. Det är inte en postens prius eller bakvända världen, för man brukar bada först och ta badsupen sen. Gamla stofil! Doktorn ska inte vara högmodig. Officer om jag får be, jag är officer och jag begriper inte att jag sitter här och tar ovett bland skolpojkar. Vi skulle mogna, var det. Karantänen börjar! Kan ni tänka dig att han låter mig sitta på skolbänken fastän jag är promoverad? Men varför går du inte din väg? Ja, säg det. Gå. Det är inte så lätt det. Nej, jag tänker det. Försök. Rädda mig från hans ögon. Kom bara. Kom och hjälp oss dansa. Vi måste dansa innan pesten bryter ut. Vi måste. Ska briggen gå då? Ja, först ska briggen gå. Det blir ett gråtande förstås. Alltid gråt. Ja. När han kommer och när han går. Så ja. Låt oss gå. Finns det ingen lycklig människa i detta paradis? Jo, här är 2 nygifta. Hör på dem. Min sällhet är så utan gräns att jag önskade dö. Varför dö? Medan mitt i lyckan växer ett frö till olyckan. Den äter sig själv som eldslågan. Den kan inte brinna evigt, utan måste slockna. Denna förkänsla av slutet förintar sällheten mitt på höjdpunkten. Låt oss dö tillsammans, just nu. Livet är ont. Det är synd om människorna. Se på den som kommer här då. Det är den mest avundade av dödliga på den orten. Han äger alla dessa 100 italienska villor. Han äger alla dessa fjärdar, vikar, stränder, skogar med fiskade vattnet, fåglen i luften och villebrådet i skogarna. Dessa 1000 människor är hans hyresgäster och solen går upp över hans hav och ner över hans länder. Nåväl, klagar han också? Ja, och med själ. För han kan inte se. Han är blind. Den mest avundade av alla. Nu ska han se briggen gå där hans son är med. Jag ser inte, men jag hör. Jag hör hur ankarklonen river i bottenleran. Som när man drar en metkrok ur en fisk och hjärtat följer med upp genom halsen. Min son, mitt enda barn, ska resa i främmande land på det vida havet. Jag kan bara följa honom med mina tankar. Nu hör jag kättingen gnissla. Och det är något som fladdrar och snärtar
som tvättkläder på torksträck. Våta näsdukar kanske. Jag hör hur det hulkar och snyftar, som när människor gråter. Om det är småvågornas skvalp mot nåten, eller om det är flickorna i stranden. De övergivna, de tröstlösa. Jag frågade en gång ett barn varför havet är salt. Och barnet, som hade en far på långresa, svarade genast: jo, havet är salt därför att sjömännen gråter så mycket. Och varför gråter sjömännen så mycket? Jo, svarade hon, därför att de jämt ska resa bort. Och därför torkar de alltid sina näsdukar upp i masterna. Varför gråter människan när hon är ledsen? Frågade jag vidare. Jo, sa hon, därför att ögonglasen ska tvättas ibland, för att man ska se klarare. Vad betyder den flaggan? Det betyder ja. Löjtnantens ja-ord är rött, målat med hjärteblod på himmelens blåa duk. Hur ser nej ut då? Det är blått som det skända blodet i de blåa ådrorna. Men se hur Alice jublar. Och vad Edith gråter? Råkas och skiljas. Skiljas och råkas. Det är livet. Jag råkade hans mor, så gick hon. Sonen hade jag kvar. Nu gick han. Han kommer väl igen. Vem är det som talar till mig? Jag har hört den rösten förr. I mina drömmar. I min ungdom. När sommarlovet började. I min nygiftas tid. Då mitt barn föddes. Varje gång livet log mot mig hörde jag den rösten. Som en sömnens susning. Som ett harpackord uppifrån. Så som jag föreställer mig änglahälsningen julnatten. Yes. Ja, så är det. Nu har du sett det mesta, men du har inte prövat det värsta. Vad kan det vara? Gentagelsen, omtagningar, gå tillbaks, få bakläxa. Kom. Vart? Till dina plikter. Vad är det? Det är allt du fasar för, allt du inte vill och måste. Det är att avstå, försaka, umbära, gå ifrån. Allt vidrigt, oangenämt, plågsamt. Finns det inga angenäma plikter? De blir angenäma när de är uppfyllda. När de inte finns mer. Plikt är alltså allt oangenämt. Vad är då det angenäma? Det angenäma är synd. Synd? Som ska straffas, ja. Återvänd till dina plikter. Eller jag stämmer dig. Och vi går igenom alla 3 instanserna. 1, 2, 3. Återvända till plåtkaminen och kolgrytan. Barnkläderna. Ja, vi har stortvätt idag. Vi ska nämligen tvätta alla näsdukarna. Ska jag ta om det igen? Hela livet är bara omtagningar. Då dör jag hellre. Dör! Det får man inte. Först är det vanhederligt till en grad att ens lik blir skändat. Sen blir man osalig. Det är dödssynd. Jag återvänder inte till förnedringen och smutsen med er. Jag vill dit upp varifrån jag har kommit. Först ska dörren öppnas. Att jag får veta hemligheten. Jag vill att dörren öppnas. Då måste du återvända på dina spår. Gå samma väg tillbaka och utstå alla processens vedervärdigheter, omskrivningar, upprepningar, omtagningar. Så må det ske. Men jag går först ut i ensamheten och ödemarken att återfinna mig. Vi ses igen. Följ mig.
är det? Det är Rosella på Skamsund. Varför klagar du mer än eljest idag? Därför att solen skiner här. Därför att det är dans här, musik här, ungdom här. Då känner de sina lidanden så mycket djupare. Vi måste befria dem. Försök. Det kom en gång en befriare, men han blev hängd på kors. Av vem? Av alla rättänkande. Vilka är det? Känner du inte till rättänkande, då ska du få känna dem. Här är paradiset. Här är helvetet. Ja, 48 grader i skuggan. Jag kan inte arbeta den här rätten. Jag går ifrån alltsammans. Ja, då kommer polisen och tar det. Och för övrigt så blir du utan mat. Utan mat. Vi som arbetar mest får äta minst. Och de rika som inte gör någonting, de har mest. Skulle man inte utan att gå sanningen för när kunna påstå att det är orättvist? Vad säger gudarnas dotter där? Jag är svarslös. Men säg, vad har du gjort efter du är så svart och din lott så hård? Vad vi har gjort? Vi har blivit födda av fattiga och tämligen dåliga föräldrar. Kanske straffade ett par gånger. Straffade? Ja, de ostraffade sitter där uppe på kasino och spisar 8 rätter med vin. Kan det vara sant? I stort sett ja. Du menar att varje människa någon gång gjort sig förtjänt av fängelse? Ja. Även du? Ja. Är det sant att de arma inte får bada i havet här? Ja, inte ens med kläderna på. Bara de som tänker dränka sig slipper betala, men de lär få stryk upp i poliskammaren. Kan ni inte gå utanför byn och bada? Ut på landet? Finns inget land, allt är inhägnat. Ut i det fria, menar jag. Finns inget fritt, allt är upptaget. Det här är inte paradiset. Nej, det lovar jag. Varför gör människorna ingenting för att förbättra sin ställning? Jo, visst gör de, men alla förbättrare slutar i fängelse eller på dårhus. Vem sätter dem i fängelse? Alla rättänkande, alla hederliga. Vem sätter dem på dårhus? Deras egen förtvivlan över att se det hopplösa i strävandet. Och i alla fall är vi samhällets fundamenter. Om ni inte får något kol buret så slocknar spisen i köket, cheminén i våningen, maskinen i fabriken. Då slocknar ljuset på gatan, i butiken, i hemmet. Mörker, köld sänker sig över er. Och därför svettas vi som i helvetet för att bära det svarta kolet. Vad ger ni oss igen? Hjälp dem. Att det inte kan få bli alldeles lika för alla, det förstår jag, men att det kan vara så olika. Kommer du att spela ett parti? Nej, jag måste gå lite för att kunna äta middag. För att kunna äta middag. För att kunna. Fy fan. Vi får väl ta fram schavotterna snart. Operera den här ruttna kropp. Fy fan, säger jag med. Oj! Det här är inte paradis. Nej, det är helvetet. Är det? Vart har du fört mig? Långt från människobarnens sorl och jämmer. Vid världshavets yttersta. Till denna grotta som vi kallar med namnet Indras öra. Emedan himladrotten här sägs lyssna till det dödligas klagomål. Här? Ser du ej hur denna grotta är byggt som en snäcka? Jo, du ser det. Vet du ej att ditt öra är byggt som en snäcka? Du vet, men har ej tänkt på det. Har du ej som barn hållit en snäcka för örat och hört ditt hjärtblod susa, dina tankars sorl i hjärnan, bristningen av 1000 små utnötta trådar i din kropps vävnader. Allt detta hör du, den lilla snäckan,
Föreställ dig då vad som ska höras i denna stora. Jag hör inget annat än vindens sus. Då blir jag dess tolk. Hör vindarnas klagan. Födda under himmelens skyar jagades vi av Indras djungeldar ner på den stoftiga jorden. Åkrarnas strö solkade våra fötter, landsvägarnas damm, städernas rökar, onda andedräkter, matos och vinångor måtte vi fördraga. Ut på vida havet sträckte vi att lufta våra lungor, skaka våra vingar och tvätta våra fötter. Indra, himmelens herre, hör oss. Hör när vi sucka. Jorden är icke ren. Livet är icke gott. Människorna är icke onda, icke goda heller. De leva som de kunna. En dag omsänder. Stoftets söner i stoft vandra, av stoftet födda till stoft varda de. Fötter att trampa fingo de, vingar icke. Dammiga bliva de. Är skulden deras eller din? Så hörde jag en gång. Tyst vindarna sjunga än. Vindarna vid luftens barn föra människornas klagan. Hörde du oss i skorstenspipan om höstkväll, i kakelugnsluckorna, i fönsterspringan då regnet grät ute på takplåtarna, eller i vinterkväll i snöig furuskog? På blåsiga havet hörde du jämmer och kvidan i segel och tåg. Det är vi, vindarna, luftens barn, som ur människobröst, den vi gått igenom, lärt oss dessa kvalens toner. I sjukrum, på slagfält, i barnkamrar mest, där nyfödda kvida, klaga, skrika av smärtan att vara till. Det är vi, vindarna som vina och vinsla, ve. Nej, syns att jag förr... Tyst. Vågorna sjunga. Det är vi, vågorna som vaggar vindarna till vila. Gröna vaggor, vi vågor, våta är och vi och salta. Likna eldens lågor, våta lågor är och vi. Släckande, brännande, tvättande, badande, alstrande, avlande. Vi, vågorna som vaggar vindarna till vila. Falska vågor och trolösa. Allt var på jorden icke brännes, det dränkes i vågorna. Se här vad havet rövat och krossat. Galjonsbilderna återstår endast av de sjunkna skeppen. Och namnen, rättvisan, vänskapen, gyllene freden och hoppet. Det är allt som återstår av hoppet, det bedrägliga hoppet. Lästänger, årtullar, öskar. Och se, livbojen, han räddade sig själv, men lät den nödställda förgås. Skeppet Rättvisans namn bereda er. Vi var ju samma ett som lämnade Fagervik med den blindes son. Alltså sjunkit. Och där ombord var Alice Fästman, Ediths hopplösa kärlek. Den blinde, Fagervik. Hur måtte jag ha drömt? Och Alice Fästman, fula Edith, Skamsund och karantänen, svavel och karbol, promotionen i kyrkan, advokatkontoret, korridoren och Victoria, det växande slottet och officeren. Det har jag drömt. Det har jag diktat en gång. Då vet du vad dikt är. Då vet jag vad dröm är. Vad är dikt? Ej verklighet, men mer än verklighet. Ej dröm, men vakna drömmar. Och människobarnen tror att vi diktare bara leker. Hittar på och finner upp. Väl är det, min vän. Eljest skulle världen läggas öde av brist på uppmuntran.
Alla skulle ligga på rygg och titta åt himlen. Ingen skulle ta itu med plog och spade, hyvel eller hacka. Och detta talar du, Indras dotter. Du som till hälften hör hemma där ovan. Du har rätt att förebrå mig. Jag har gått för länge här nere och badat gyttjebad som du. Mina tankar kunde inte flyga mer. Lera på vingarna. Jord på fötterna. Och jag själv, jag sjunker. Hjälp mig, Fader, himmelens Gud. Jag hör ej mer hans svar. Eten bär inte längre fram ljudet från hans läppar till mitt öras snäcka. Silvertråden har brustit. Jag är jordbunden. Ämnar du stiga snart? Så fort jag bränt stoftet. Oceanens vatten kan inte rena mig. Varför frågar du så? Därför att jag har en bön. En böneskrift. Varför en böneskrift? En mänsklighetens böneskrift till världens härskare. Uppsatt av en drömmare. Att framlämnas av? Av Indras dotter. Kan du säga din dikt? Jag kan. Säg den då. Väl, så ska jag säga den. Varför födes du med smärta? Varför plågar du din moder, människobarn, när du ska skänka henne modersfröjden? Fröjden över alla fröjder. Varför vaknar du till livet? Varför hälsar du på ljuset med ett skrik av ondska och av smärta? Varför ler du ej mot livet, människobarn, då livets gåva ska ju vara glädjen själv? Varför födas vi likt djuren, vi av gudastam och människoett? Anden krävde dock en annan klädnad än den här, av blod och smuts. Ska Guds avbild ömsa tänder? Tyst förvetne, verket klandrar inte mästaren. Livets gåta löste ingen än. Och så börjar vandringsloppet. Över törne, tistel, stenar. Går den någon gång på banad väg kallas genast den förbjuden. Plockar du en blomma, strax får du veta att den äges av en annan. Stänges vägen av en åker och du måste fram din färd. Trampar du i andras gröda. Andra trampar sen i din för att göra skillnad mindre. Varje glädje som du njuter bringar alla andras sorg. Men din sorg gör ingen glädje. Därför blir det sorg på sorg. Så går färden till din död, som tyvärr blir andras bröd. Är det så du ämnar nalkas stoftets son, den allra högste? Hur ska stoftets son vill finna ord, nog ljusa, rena, lätta att från jorden kunna stiga? Gudabarn, vill du vår klagan sätta över i det språk det odödlige bäst fatta? Jag vill. Det som flyter här. En boj. Den liknar en lunga med ett struphuvud. Det är havets väktare, när fara är och färdig sjunger den. Det syns att havet stiger och sjöarna börjar gå. Och se, ett skepp utanför revet. Varför skriker inte bojen nu? Se, havet stiger. Sjön går hög. Snart är vi stängda i grottan. Skrik, boj, gör din plikt, väktare. Besättningen vinkar åt oss. Men vi själva förgås. Vill du icke befrielsen? Visst vill jag. Men inte nu. Och inte i vatten. Nu ropar det. Och havet ropar. Men ingen hör. Vem kommer där ute? Gångande på vattnet. Det är bara en som går på vattnet.
Petrus Helleberget är det inte, för han sjönk som en sten. Är det han? Det är han. Den korsfäste. Varför? Säg mig, varför blev han nu korsfäst? Därför att han ville befria. Vilka? Jag har glömt det. Vilka korsfäste honom? Alla rättänkande. Havet stiger. Mörkret överfaller oss. Stormen ökas. Besättningen skriker av fasa när de får se sin räddare. Det springer över bord av fruktan för frälsaren. Nu skriker det för att det ska dö. Skriker när det föds och skriker när det dör. Har lordkanslern anlänt ännu? Nej. Dekanerna då? Nej. Kalla dem då genast. Dörren ska öppnas. Det är så angeläget det. Ja, det finns en misstanke att världsgåtans lösning ska ligga förvarad där inne. Kalla lordkanslern och de 4 fakulteternas dekaner. Alltså. Och glöm inte glasmästaren med diamanten. Eljest blir det inget av. Victoria! Fröken kommer snart. Det är bra. Kalesen är framkörd. Bordet är dukat. Champagnen ligger på is. Får jag omfamna er, fru? Victoria! Jag är här. Väl, jag väntar. Men jag tycks att jag har upplevt detta förr. Mig även. Kanske jag har drömt det. Eller diktat det kanske. Eller diktat det. Då vet du vad dikt är. Då vet jag vad dröm är. Mig tycks att vi stått någon annanstans och sagt dessa ord förr. Då kan du snart räkna ut vad verklighet är. Eller dröm. Eller dikt. Ja, det är frågan om dörren förstås. Vad menar dekanus i teologiska fakulteten? Jag menar icke, utan jag tror. Credo. Jag anser... Jag vet! Jag betvivlar tills jag fått bevis och vittnen. Nu ska de gräla igen. Vad tror då först teologen? Jag tror att denna dörr icke får öppnas, emedan den döljer farliga sanningar. Sanningen är aldrig farlig. Vad är sanning? Det som kan bevisas med 2 vittnen. Med 2 falska vittnen kan allting bevisas för en lagvrängare. Sanning är vishet. Och visheten, vetandet, är filosofin själv. Filosofin är vetenskapernas vetenskap. Vetandets vetande. Och alla andra vetenskaper i filosofins tjänare. Den enda vetenskapen är naturvetenskapen. Filosofin är ingen vetenskap. Det är bara tomma spekulationer. Bravo! Du säger bravo. Vad är du för slag? Du är allt vetandes arvfiende. Du är motsatsen mot vetenskap. Du är okunnigheten. Mörkret. Bravo! Du säger bravo. Du som inte ser längre än näsan räcker i förstoringsglaset. Du som bara tror på dina drägliga sinnen. På ditt öga till exempel, som kan vara långsynt, kortsynt, blind, skummögt, enögt, vinnögt, färgblint, rödblint och grönblint. Snabbt! Stilla! Inte ska den ena korpen hacka öga ur den andra. Om jag skulle välja mellan de där 2, teologin och medicin, så valde jag ingen. Och skulle jag sitta domare över er andra 3 så fällde jag er alla.
Ni kan ju inte bli ense på någon enda punkt och har aldrig kunnat det. Till saken åter. Lordkanslern. Vilka är lordkanslerns åsikter om denna dörr och dess öppnande? Åsikter? Jag har inga åsikter. Jag är bara tillsatt av regeringen att se efter att ni inte bryter armar och ben av varandra i konsistorium medan ni uppfostrar ungdomen. Åsikter? Nej, jag aktar mig. Jag hade en gång några stycken, men de blev genast vederlagda. Åsikter blir genast vederlagda. Av motståndaren förstås. Kanske vi nu får öppna dörren, även med risk att den döljer farliga sanningar. Vad är sanning? Var är sanningen? Jag är sanningen och livet. Jag är vetandets vetande. Jag är det exakta vetandet. Ungdomens lärare blygs. Lordkansler, regeringens ombud, lärarkårens huvud. Beivra denna kvinnas förseelse. Hon har bett er blygas. Det är skönt. Och hon har i försmädlig ironisk bemärkelse kallat er ungdomens lärare. Det är smedligt tal. Arma ungdom. Hon beklagar ungdomen. Det är att anklaga oss. Lordkansler, beivra förseelsen. Ja, jag anklagar er i gemen, att så tvivel och tvedräkt i de unga sinnen. Hör, hon väcker själv tvivel om vår auktoritet hos de unga. Sedan anklagar hon oss för att väcka tvivel. Är det inte en brottslig handling? Det frågar jag alla rättänkande. Jo, det är brottsligt. Alla rättänkande har dömt dig. Gå i frid med din vinning. Eljest... Min vinning? Eljest vad? Eljest blir du stenad. Eller korsfäst. Vad menar han med min vinning? Troligen ingenting. Det är sånt vi kallar prat. Han pratade. Men han kränkte mig djupast med det. Därför sa han det väl också. Såna är människorna. Hurra! Dörren är öppnad! Vad doldes bakom dörren? Jag kan inte se någonting. Han kan inte se någonting. Nej, det tror jag det. Dekanerna, vad doldes bakom dörren? Intet. Det är världsgåtans lösning. Av intet skapade Gud i begynnelsen himmel och jord. Av intet blir intet. Boss, det är intet. Jag betvivlar. Och här föreligger ett bedrägeri. Jag vädjar till alla rättänkande. Vilka är det rättänkande? Säg det den som kan. Alla rättänkande, det är oftast bara en person. Idag är det jag och det mina, imorgon är det du och det dina. Det utnämns man till. Eller rättare, det utnämner man sig till. Man har bedragit oss. Vem har bedragit er? Dottern! Vill dottern vara god och säga oss vad hon menat med denna dörröppning? Nej, god vänner. Om jag sa det skulle ni inte tro det. Där är ju intet. Du sa det, men du förstod det inte. Det är ju boss. Det är ju synd om dem. Menar du allvar? Alltid allvar. Tycker du synd om det rättänkande också? Kanske mest om dem. Om de 4 fakulteterna också? Även och inte minst. 4 huvuden, 4 sinnen på en kropp. Vem har skapat det monstret? Hon svarar icke! Hon svarar icke! Slå henne då. Jag har svarat. Hör, hon svarar. Slå henne! Antingen hon svarar eller inte svarar. Slå henne. Kom, siare. Ska jag långt härifrån säga dig gåtan, men ute i ödemarken där ingen hör oss, ingen ser oss, för...
Har du glömt dina plikter? Gud, nej, men jag har högre plikter. Ditt barn ropar efter dig. Mitt barn. Och denna plåga i mitt bröst, denna ångest, vad är det? Vet du inte? Nej. Det är samvetskvalen. Är det samvetskvalen? Ja, de infinner sig efter varje försummad plikt. Efter varje lidande man tillfogat sin nästa. Och det ges ingen bot? Jo, men bara en. Det är att genast uppfylla plikten. Du ser ut som en demon när du nämner ordet plikt. Ditt barn lider av saknaden. Kan du veta att en människa lider för dig? Nu fick jag ofrid i min själ. Den gick itu. Och det sliter åt två håll. Det är livets små disharmonier, ser du. Åh, det sliter. Anade du vad jag spritt sorg och förödelse genom uppfyllandet av min kallelse? Märk, kallelse som är den högsta plikten. Då skulle du inte vilja ta med han. Följ mig. Ditt barn. Här är mina barn. En och en är det snälla. Men bara det råkar ihop så kivas det och blir till demoner. Farväl. Stunden är icke avlägsen, då jag med eldens hjälp ska stiga till etern igen. Det är detta ni kallar att dö, och som ni nalkas med fruktan. Fruktan för det okända? Som ni känner. Vem känner det? Har du alltid tvivlat? Nej, jag har haft vissheten många gånger. Men efter en tid gick den sin väg. Som en dröm när man vaknar. Det är inte lätt att vara människa. Du inser och erkänner det. Vill du nu säga mig gåtan? Ja, men till vad gang? Du tror mig ju inte. Dig vill jag tro, för jag vet vem du är. Nåväl. Jag ska säga. I tidernas morgon, innan solen lyste, gick Brahma, den gudomliga urkraften, och lät förleda sig av Maya, världsmodern, till att föröka sig. Detta det gudomliga urämnets beröring med jordämnet var himlens syndafall. Världen, livet och människorna är sålunda endast ett fantom, ett sken, en drömbild. Min dröm? En sanndröm. Men för att befrias ur jordämnet söker Brahmas avkomlingar försakelsen och lidandet. Där har du lidandet som befriaren. Men denna trängtan till lidandet råkar i strid med begäret att njuta, eller kärleken. Förstår du än vad kärleken är, med dess högsta fröjder, i de största lidanden, det ljuvaste i det bittraste? Jag förstår. Och slutet? Det du känner. Striden mellan njutningens smärta och lidandets njutning. Alltså strid? Strid mellan motsatser alstrar kraft. Men friden, vilan. Du får inte fråga mer. Och jag får inte svara. Altaret är redan smyckat till offringen. Och det säger du lugnt. Som om lidande inte fanns för dig. Inte. Jag har lidit alla era lidanden. Men 100-falt. Mina förnimmelser var finare. Säg ändå innan du går. Vad led du mest av här nere? Av att vara till. Att känna min syn försvagad av ett öga. Min hörsel förslöad av ett öra. Och min tanke, min luftiga ljusa tanke, bunden i fettslyngors labyrinter. Nu skuddar jag först doftet av mina fötter. Jorden, leran,
att jag får bränna min sjal med. Och jag mina rosor som bara har taggarna kvar. Affischerna får gå, men sängkoven aldrig. Diamanten som öppnade dörren. Farväl. Protokollen i den stora processen rörande påvens skägg eller vattuminskningen i Ganges källor. Ett litet bidrag av den svarta mask som gjorde mig till Morian mot min vilja. Min skönhet, min sorg. Min fulhet, min sorg. Raska på, livet är kort. Jag läste att när livet nalkas slutet, allt och alla rusar förbi i en enda defilé. Är det här slutet? Ja, det är mitt. Farväl. Säg ett avsked. Nej, jag kan inte. Tror du att era ord kan säga våra tankar? Jag är desavouerad av Gud. Jag är förföljd av människor. Övergiven av regeringen och förhånad av mina ämbetsbröder. Hur ska jag kunna tro när ingen annan tror? Hur ska jag försvara en Gud som inte försvarar de sina? Bort är det! Vet du vad det var? Ett martyrologium. En kalender med en martyr för varje dag i året. Martyr? Jag är en som har pinats och dödats för sin tro. Säg varför? Tror du att alla som pinas lider och att alla som dödas känner smärta? Lidandet är förlossningen och döden befrielsen. Jag klistrar tills det inte finns något mer att klistra. Om själva himlen rämnade skulle du försöka klistra till den. Gå! Finns det inga innanfönster där i slottet? Nej du, inte där. Vårt avsked förestår och slutet nalkas. Farväl du människobarn, du drömmare, du skald som bäst förstår att leva. På vingar svävande ut över jorden. Du dyker ner ibland i mullen för att den snudda vid, ej fastna. Nu när jag går i avskedsstunden, när man ska skiljas från en vän, en plats, hur stiger inte saknaden av det man älskat och ången över det man brutit? Nu jag fattar hela varats smärta. Så är det då att vara människa. Man saknar även det man ej värderat. Man ångrar även det man icke brutit. Man vill gå bort och man vill stanna. Så rivas hjärtats hälfter var åt sitt håll och känslan slits som mellan hästar av motsats, obeslutsamhet och disharmoni. Farväl. Säg dina syskon att jag minns dem dit nu jag går. Och deras klagan ska i ditt namn jag bära fram till tronen. Farväl.